Och dock, så låt oss trycka på inspelning också. Så spänningsförstärkningen av det ska bestämmas. Och det har vi gjort några gånger nu. Vi kommer ju naturligtvis hitta småsignalschemat igen här då. U ut och U in. Troligen kommer R1 och R2 inte spela någon roll här heller. I det här fallet, de kommer liksom ligga parallellt med UIN då, så UIN kommer slakta R1 och R2 oberoende av varandra. Men vi ritar med dem ändå i vår analys här då. Så motsvarande template-övning här också, som från någon tidigare. Kondensatorerna kommer då bli kortslutningar. Så vi får puff och sen så får vi VDD som är jordat, nollställt, så där. Och sen har vi resistans R2 ner till jord. Och sen så gör vi templateövningen RPI. Så där. Och sen så gör vi strömkälla så där och RO. Så, då har vi gjort första transistorn här då. Och så ska vi rita nästa. Då är ju dess kollektor, förlåt, emitter, kopplar ju till dess bas. Så att den här nedre delen här kommer ju kosta koppla in sig på RPI, nästa RPI här då. Så där. Och sen så kommer de dessutom ha samma kollektor här då. Så att jag kommer kunna rita motsvarande här då. Så kommer de här sitta ihop. Och sen så har vi RC upp till VDD och jordas och kondensator jordas. R1, R2 kan vi strax ignorera. Och RO och sen här nere då har vi R-Erik som kortsluts också då. Och återigen här då, man bara ritar upp det från den här templaten och hakar ihop det som det ska vara utan att tänka speciellt mycket. Så är ni hemma liksom. Och då kan ni lösa vilken transistoruppgift som helst nästan. Så här har vi ett IB, beta gånger IB. Här då får vi införa något annat IB2 här då. På det här viset. IB2. Och ja, det är väl allt. Och då kan du ju ganska snabbt se vad det är som händer här då. Vi har ju IB som går här uppe. Och här har vi beta gånger IB. Så att strömmen som går här, den strömmen där kommer ju vara ungefär lika med den plus den strömmen. Så här kommer vi få 1 plus beta gånger ursprungliga IB då. Och sen kommer det förstärkas med beta här. Så jag kommer få någon ström här som är i storleksordningen beta gånger 1 plus beta. Det är någonting jag kan förvänta mig här då. Så låt oss slafsa klart här. Och ja, vi får ju då R1 parallellt med R2 skriver jag om på en gång. Därför jag vet att vi kan kasta den alldeles strax då. Så, och sen så har jag RPI. Så där. Och sen så har jag en strömkälla. Och sen så kastar jag bort RO här då lite vilt. Och sen så får jag ner RC där, jord. Och sen så har jag ett RPI till här då. Och sen så har jag en strömkälla så där som jag kopplar upp mig till här. Och sen så visste jag att den var jordad här borta. Så att de ska bara hänga ihop här då. Så beta gånger IB2 och beta gånger IB. RP. Och här har vi då IB. Här har vi IB2. Och här har vi U ut. Och U in då. Så där.
Så det där nätet ska vi försöka lösa ut då på något sätt. Och ja, det är ju kanske återigen föga förvånande att KCL är kompis här också då. Den där noden är känd. Hur många noder har vi? Kan man ju alltid fråga sig. Ja, vi har en nod här. Här har vi en nod. Och här har vi en nod. Den är ju jorden, den är känd. Och här uppe har vi en nod. Det är vår sökta ut. Och så vi har 1, 2, 3, 4. Två av dem är okända. Så vi behöver, förlåt, två av dem är kända. Två är okända ut och den där noden. Så vi behöver två ekvationer. Så UX kanske. Och låt oss riva lite. Ja, så KCL helt enkelt. KCL at UX. Så vi får då Uin minus UX genom RP och så vidare då. Så Uin minus UX gånger GPI. Det är då första strömmen här uppifrån. Den andra strömmen. Plus beta gånger IB. Ska vi strax räkna ut de här del IB:na också. Plus 0 minus UX gånger IB2 då. Är lika med 0. Då har vi KCL för den punkten. Och så tar vi KCL för den andra punkten då. Eller U ut. KCL att U ut. Och den är inga konstigheter. Vi har två strömkällor och en resistans bara. Så att vi får helt enkelt minus beta IB. Det är den övre. Minus beta IB2. Och sen har vi plus 0 minus U ut gånger GC här då. Lika med 0. Sådär. Ja. Right, då har vi ju flera obekanta nu då. I och med att vi har IB och IB2. Och ja, det finns lite olika approacher vi skulle kunna göra. Men vi kan ju ta någon lågt hängande frukt i alla fall. Och det var den jag pratade om förut. Vi har ju IB kommer här. Och här har vi beta IB. Och här har vi då beta IB plus IB då, så att vi vet vad IB2 är. Så vi kan, IB2 måste vara lika med IB1 plus beta då. Den är ju egentligen inbäddad i de här ekvationerna då. All right. Ja. Vi kan väl för skojs skull sätta in den i den där ekvationen bara för att. Så U ut minus gånger GC är lika med. Flytta över, byter tecken. Minus beta IB minus beta 1 plus beta gånger IB här då. Så. Okej, så hur ska vi få ut de sista här nu då? Vi har ju 1, 2, 3 ekvationer men vi har 4 obekanta. UX, IB och IB2 då. Det var ju en bra fråga. Vilken ska vi ta enklast? Ja, vi kan nog bara ta. Vi tar en KVL bara så blir det väl enklast. Så att så nu får vi frångå KCL här. Jag tror vi sneglar lite på klockan och tar en KVL. Då, så att om jag tar en promenad runt här så kan jag gå U in och sen kan jag hoppa ner här och komma ner hit till noll. Då kommer jag få ett uttryck för spänningsfallet här över och spänningsfallet här över.
Och jag vet ju den strömmen, eller den är ju IB. Och jag vet den strömmen som 1 plus beta gånger IB. Och då kan jag ställa upp ett uttryck där jag kan lösa ut IB som funktion av UIN och RPI i det här fallet. Då. Jag tror vi tar den enklaste i det här fallet. Så KVL. KVL. Så vi har plus UIN. Minus IB gånger. Och nu blir det R här nu då igen. Minus 1 plus beta gånger IB. Gånger RPI är lika med 0. Då har jag alltså gått den här promenaden här då, upp och ner. Och ur det här då så kan jag lösa ut IB. Och sen så kan jag sätta in det där. Så är vi hemma sen i det här då. Så från det här då får vi ju att IB är lika med UIN gånger RPI plus 1 plus beta RPI då. Okej, och här uppe kunde vi försnygga till den här ekvationen också. Den här är ju då, vad blir det? Minus beta kvadrat minus beta gånger 2 IB här då. Och då sätter vi in det där så är vi hemma sen. U ut gånger GC är lika med minus 2 beta plus beta kvadrat gånger U in genom RPI plus 1 plus beta RPI då. Och U ut genom U in då är lika med minus 2 beta plus beta kvadrat gånger RC genom RPI plus 1 plus beta gånger RPI. Eller om man vill minus 2. Här blir det här beta 2 plus beta genom faktiskt 2 plus beta. De tar ut varandra här då. Gånger RC genom RPI. De här stryks ut mot varandra. Och lika med minus beta gånger RC genom RPI. Får jag då. Kan det vara rätt, tror ni? Så... Sen med steget, det är att den har hög inre.